Okay, so is this fair? We have a truck understand and can make your problem my problem. You employ to take stress away from me, not to add to What? Jag måste ha en platta. Man kan inte skriva. Varför inte? Det är ju en anställd va? Jo, men jag vet inte om man kan göra så. Varför då? För att det är klart du inte kan. Nej. Som chef. Nej. Vad så att sina anställda? Ah, ja, vi sover över det. Men jag tänker ju skriva det sen ändå. Nej, men vi kan komma på någonting bättre som ni kan skriva istället. Men man kan ju inte skriva till folk så här. Du, du får ta bort stress från mig. Det här är inte mitt problem. Det är ju det han använder också. Jo, jo. Nej. Han är anställd. Du får ta bort stress från mig. Det är liksom add to it. Ja, men jag tror inte att man kan skriva. Du får nog vara mer specifik med hans arbetsuppgifter och om han behöver vara ledig, vilka typer av processer han har för ledighetstid. Dagen innan är ju inte liksom... Nej, men precis. Det är bra. Då får du skriva det här liksom. Att bara, men vi kan tyvärr inte ge ledigt om man kommer till oss dagen innan. Det är mycket smartare att skriva så. Ja. Stackar. Det är tyvärr så att jag tror det. Jo, men jag sa ju bäst. Jag är så stressad nu. Get your act together. Jag tror inte man kan skriva så. Det kan man, jag säger så till honom. Man kan ju inte skriva det, men jag säger ju så till honom. Ja, jag tror inte man ska göra det. Jag har sagt till båda. Jag bara, alltså, ni ska inte stressa mig mer än jag har stress. Gör ni mer än you've sagt. Det får jag börja göra lina också. You see this line? This is where you get sacked. You know where I am now? There. And the stress level, it can go both up and down, up and down. You're very close to this one. So yeah, no. You're very close to the upper level now. Det är inte en funktionsnivå på en bergsvägelse. Jag vet inte någonstans. I Spanien funkar det, det är lugnt. Okej. She's not coming in.